Okay, tittar vi på nästa. Titta på värdetabellen för funktionen y är lika med f av x. Så ser ni värdetabell där. Jag ska svara på de frågorna. Är det sant att f av 1 är lika med 0? Alltså när x är 1. När x är 1 så ser vi att y är 2. Så det måste vara nej. B. Bestäm f av 2. Alltså x är 2. Så det måste vara den. Så f av 2 är lika med 5. C. Bestäm a så att f av a är lika med 1. Här f av a är lika med 1. Alltså i är lika med 1 betyder det. Så det måste vara a är 0.